Skott från JJ Stolpen! Oj, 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 vad nära! Åh, vilken match vi har på halsen direkt! Ylin, Ylin skjuter det mål! Pass från Ala Kollin! Hoppas du och dina kamrater in the USA listen and learn how sports will be management in Sweden. Ja, nej. En extra hälsning där till dig borta i USA. Nej, domaren är inte nöjd med placeringen av bollen. Men det är... köper jag inte. Han slår iväg den. Där! Ja, men det är såklart. Ja. Domarna har varit bra så att det finns ingenting att klaga på dem. Ja, domarna har koll. Domarna har gjort ett bra intryck under denna matchen. Men som sagt, domarna är bra. Domarna är bra. Domarna är inga felfria människor. Om inte våra politiker är det, då är ju inte domarna det heller, skulle jag vilja säga. Kommer upp till Simon Sjögren. De ligger där! Oj, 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 vilken vändning! 3-3, 7-27 i andra perioden! Riktigt till Lennartsson, till Tada Kolling och... Oj, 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 oj! Oj, oj, oj! Här blir det matchstraff! Här blir det matchstraff! Här blir det matchstraff! Här blir det matchstraff! Älskar att du kom till mig, saknar dig gubben. Fortsätt att bomba gubben. Mm. Vi älskar när du bombar. Hitta till Lennartsson! Lennartsson kommer! Hitta Adam! Åh, den kommer ur vinkel! Oj, högklubba! Ja, även en högklubba kan vara spännande i innebandy, som ni hörde. Skans! Bäckerknack! Väldigt högt! Högt är det blå! Satellit! Satellit! Wow! Vilka sångkunskaper man besitter. Ah, det är så spännande. Min kropp håller på kriverar. Adam Kolling skjuter strax utanför. Och Djurgården är i SSL. År 2021-2022.